Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Donald, och han var född för rätt länge sen, med en frisyr som en flock med marsvin som byggde ett näste upp på skalpen. Han ställde upp ut i stora valet och blev Amerikas president. Fick lite hjälp utav ryska hackers och ett utreade vinden vänt. Han flyttade in ut i Vita huset, såg sig själv som sanningen och som ljuset. Nu skulle jänkaren bli säker, inreseförbud om det finns tveksamheter. Nu blev det liv, det såg ju alla, stopp i gränsen om du gillar alla. Men nästa dag när solen gick upp, slog en domarjävel stopp. Och trampolipanna, han började flicka. Men lille Donald kom upp på benen och ville stänga sin södra gräns. En ståtlig mur uppåt 4 meter, där mexikan på väg norrut trängs. Han gjorde planer och började räkna om hur det hela skulle gå till. Men mexikanen, han tog siesta, för allting löser sig om det vill. Mexikanerna skulle ju få betala, men till detta var de väldigt svala. Vi får nog se hur det går med muren, oavsett blir säkert Trumpen suren. Börjar gå med en väldig svada, handeldräkten luktar en chilada. Och i hemlighet bakom gran och fur byggde Kanada en mur. Trump har blivit förbannad, och han började twittra. Trump har blivit förbannad, och han började twittra. Vi måste göra America great again! Nej, Mr. President, det där var förra året. Vi måste hitta på något nytt. Ja, något nytt att lura i folk. Jag menar något nytt för Sean Spicer och säga på presskonferensen. Nej, Mr. President, det säger Huckabee Sanders som jobbar där nu. Ah, just det, den lilla pinglan. Något nytt att twittra om klockan 3 på natten. Det brukar du klara av så bra på egen hand. Nej, utan det är en ny slogan vi ska jobba med. Och vad har vi att utgå ifrån? Några erfarenheter av din tid som president hittills? Well, det har väl inte riktigt varit så lätt som jag trodde. Nej, men det är kanske någonting vi kan utgå ifrån. Vad är det du tänker på? Det där med muren och utvisa alla immigranter och avskaffa Obamacare. Det verkar helt enkelt dröja lite, så amerikanerna, de får bara vänta lite. Ja, men då vet jag. Make America wait again! Jag vet inte riktigt. Nej. Kanske är något annat du har tänkt på? Ja, jag har ju lyckats rätt bra med att få folk att tro att alla hatar Amerika och vill döda oss. Make America bait again. Det låter väl inte riktigt så positivt? Nej, vad säger de om dig? De säger att jag är barnslig. Make America eight again. Nej, jag är inte barnslig! Jag! Nej. Absolut inte. Finns det någon minoritet du kan ge dig på? Jag hatar bögar. Make America straight again. Det är bra! Aha. Det är bra! Ja. Eller kanske inte. Nej. Jag gillar att vara uppe sent. Make America late again. Make America late again. Make. Jag försöker få amerikaner att förstå att vi borde tycka illa om de flesta. Make America hate again. Oh, och så gillar jag att ta tjejerna på. Nej, säg det inte. Make America X-rated again. Det där kanske inte riktigt går hem hos alla barnfamiljer. Nej. Fast de skulle definitivt gilla det på herrklubben. Ja, men nu kanske inte bara de vi ska fokusera på. Jag tycker faktiskt att du borde lyssna lite mer på din fru. Hon har nämligen förberett en sång.
president. Det kan nog vara det värsta som hänt. Läget i världen är minst sagt spänt. So out come the lady, is it true? Avtal om miljön har du skickat till slakt. Du muggar gräl med en kärnvapenmakt. Du gör att alla får vara på sin vakt. So how come the lady is a troop? Jag gillar vinden som luftar mitt hår. Det orangea består bastant kontanter. Jag är alltid snyggast för du ser ut som sång. That's why the lady är en troop. Jag tycker att fakta är fel. Och sen på natten på Twitter på spel. Du tror att alla tjejer vill ha ditt kyl. So how come the lady is a troop? Du får vårt rike tillbaks 100 år. Och alla kvinnor det tuffare får. How come the lady is a troop? Jag gillar vinden som luftar ditt hår. Det orangea består bastant kontanter. Jag är alltid snyggast för du ser ut som en klump. That's why the lady, that's why the lady, that's why the lady är en troop. Linda. Nej, jag vill inte. Nej, men varför då? För att jag ser enormt löjlig ut och det här var en urusel idé, Per Samuel. Nej, det här är en skitbra idé. Kom nu. Mm. Okej. Okay. Mm. Alltså, det här är så dumt. Nej, det här är skitbra. Det här kommer göra så att alla vill ha ett Mumiland på Skutberget. Linda My. Det kommer att krävas väldigt mycket mer att du och jag klär ut oss genom Mumintroll. Nu när vi socialdemokrater och ni moderater för en gångs skull tyckte lika, ja, då hatar alla det. Ja, men var lugn. Jag har fler idéer. Åh, varenda fiber i min kropp riktigt vibrerar i förväntan att få ta del av dina visa ord. Ja, det förstår jag. Jo, men vi övertalar Ulf Malmros att spela in en tv-serie som vi kallar för Ack Muminland, med Mia Skäringer som Filip Jonkan och Björn Aling som Mumintrollet. Jo, men det kommer göra så att alla vill ha ett Muminland på Skutberget. Fantastiskt. Mm. Hade jag kunnat vara mer överväldigad så hade jag varit det. Ja, men det är ju inte nog med det. Nej. Alla Mumintrollen talar värmländska och så utspelar det sig i Molkom. Alltså, det är jättebra. Alltså, jag tror inte du fattar hur kraftigt det här motståndet är mot ett Muminland. Alltså, det är nästan religiöst. Nej, så farligt är det inte. Ja, titta på dem där. Här ska du se. Oj. Välkommen till den här gudsbjörntjänsten i friluftskyrkan för oss i Skutbergets vänner. Lyssna nu till den helige pastor Thomas Martinssons ord. Motionscentralen vår som är på Skutberget. Helgad vare din dörr, tillkomme dina gäster. Ske din träning, så som med skivstången, så och i mountainbikebanan. Vår dagliga motion giv oss idag. Och förbränn oss våra synder, så som och vi förbränna de chips vi skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån Mumin. Ty grillplatsen är din, och bastun, och utepoolen i evighet. Amen.
halleluja! Nej, vi säger inte halleluja i Skutbergets vänner. Vi säger motionscentralen. Motionscentralen, broder. Tillsammans nu. Motionscentralen! Bröder och systrar, vi har hört oroande vittnesmål om att någon har trakasserat personalen här på motionscentralen. Va? Det tror inte jag på. Det tror inte jag heller på. Inte varit på dem mer än max 10 gånger kanske. Inte jag heller! Jag har hört att kommunen har blivit militanta muminfanatiker. De till och med skar upp en och offrade på elden. Nej, men de grillar halloumi har jag sagt. Men jag har faktiskt hört att Nisser brände en motionscykel. Är det sant? Jag lovar! Per Samuel Nisser har inte motionerat en enda gång i kommunfullmäktige. Men hörni, det här med Muminlandet. Ja. Det kanske blir bra för barnen och sådär. Vänd inte ondskan vid namn, du otrogne! Va? Och då öppnas portarna till dalen som inte får nämnas vid namn. Och vi kommer alla att bli utskällda av sniff helveteshunden. Och bli uppätna och förtärda av hattifnattarnas och mumlans svavelosande vrede. Förlåt. Du skall inga andra gudar hava jämte motionscentralen. Förlåt. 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 Hallå. Efter Muminapokalypsen kommer ett nytt Skutberget att resa sig ur askan, likt en fågel Fenix. Och vi är alla här inbjudna för att få ta del av den nya motionscentralen. Motionscentralen! Låt oss såsom tala i tungor. Nakenbad, frisbeegolf, korpfotboll, yoga, crossfit. Motionscentralen! Och nu avslutar vi innan slutet är nära och kometen kommer i strandens, bergets och ängens namn. Amen. Till ett besöksrekord. Skulle det bli ett nöjesfält eller en helt konstgjord fjord? Nej, nu ska Skutberget i Muminland. Fast morgarna är otäck hamn. Ja, Karlstad ska locka besök från stad och by, tack vare lilla my. Verkar som att allting är bestämt. Många andra tycker detta är ett dåligt skämt. På scen vi tänder grillen och på guran drar ett riff. Sen så ska vi grilla Mumin B.
applaus då. Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna.